Gärna svag. Ja, hej, mitt namn är Johan och jag har en liten, jag är en vanlig medborgare. Hej. Hej. Anledningen till att jag ringer, det var att jag läste den här medieutredningen som jag tycker var väldigt bra, eller jag läste om den. Och det var bara en formulering där som jag undrade hur ni har diskuterat. Det handlar om den här ett stödberättigat medium ska också präglas av principen om alla människors lika värde. Okej, och vad är ditt intresse i det här? Jo, det är det att jag undrar lite hur ni har tänkt där, för att principen om allas lika värde som en riktlinje för hur man ska fördela pengar upplever jag personligen. Jag hade haft stora problem med att liksom bedöma vem som står för det och vem som inte står för, vilken publikation som står upp för det och vem som inte gör det. Och ska man följa den allmänna uppfattningen nu, så uppfattar jag det som att väldigt många medieaktörer anser att till exempel då Sverigedemokraterna, som ibland räknas som Sveriges, eller som är Sveriges tredje största parti, inte står upp för principen om allas lika värde. Alltså, jag ger mig inte in i, jag håller inte med i riktigt i dina ganska svepande formuleringar om hur du säger så här är det, många med mig, många tycker jag kan inte riktigt, jag. Okej, men jag, vad betyder allas lika värde för dig? Vad betyder det för dig? Jag kan inte riktigt svara på det. Kan du svara på hur du ser på det? Vad betyder det? Alla är lika värda. Det betyder alla är lika värda. Det är solklart. Jag tycker den definitionen är väldigt solklart. Okej, så du tycker att det är en enkel... Alltså just orden alla är lika värde, vad de står för. Det betyder att alla har samma värde. Alla har lika värde. Det tycker jag är en väldigt klar definition. Okej, men det finns ju många som... Tycker du att den är problematisk med det? Ja, det finns ju många som jag frågar dig. Ja, men jag kan bara referera till vad många frågar ju då om, är Hitler lika mycket värd som Moder Teresa? Du ringer ju mig. Ja. Ja, men alltså du ringer mig och då säger jag till dig, jag har som sagt vad jag tycker att det står för, och jag frågar dig, är det ett problem tycker du? Det är en formulering som finns i princip i alla demokratier. Det handlar om FNs mänskliga rättighetsdeklaration. Det handlar om, den finns överallt. Tycker du att den är problematisk? Tycker du själv inte att alla människor har lika värde? Det är en svår formulering. Men du tycker att det är en enkel formulering? På vilket sätt? Nej, men på vilket sätt är den svår? Den är ju bara svår om man inte tycker att alla har samma värde. Tycker du att det finns människor som har ett högre värde än andra? Ja, men till att börja med så är det ju så, om vi ska hålla oss till fakta. Ja, men du svarar inte på min fråga. Jag ska svara. Jag tycker att det här blir... Nej, men vänta lite. Jag är på väg in i... Ja, men vänta lite. Det är så här att, ja, för det första så är ju den här felöversatt. Det heter ju, den originalet i FNs original så heter det dignity, och det betyder ju värdighet. Inte värde. Det är inte bara det. Nej, det är fel, men det finns båda. Okay. Men nu... jag måste faktiskt rusa. Ja, men vänta, du kan inte bara ställa... Du måste ju svara på min fråga. Vad betyder allas lika värde för dig? Jag har ju svarat på den. Du sa att det var jätteenkelt. Lycka till med det du håller på med. Ja, men varför kan du inte svara på frågan? Jag måste gå i FSN. Hej då.